Jag sa till hon sovit tidigare då att jag tycker du verkar ha en fin stallform och du höll ju inte riktigt med. Vad säger du nu då? Ja, det vänder fort i den här branschen. Det gör ju det. Vad säger du om Harvard Students insats? Ja, den var väl jättebra. Jag menar, hon fick ju gå den tuffa vägen och sova. Och hon är så stor och har inte riktigt styrkan och spänsten än i kroppen. Så att det gäller att hålla i det, inte bara att släppa av och köra, utan man får stötta henne. Hon är snabb, men samtidigt så får hon problem med aktion bitvis då när det går lite för fort. Hur gick tankarna då när Erik Adelsson plötsligt dök upp och utmanade? Ja, det är klart att man blir alltid rädd, för han hade ju fått ett fint invändigt lopp och kom ju loss perfekt. Jag gjorde ju allt för att han skulle vara där han var, va? Men sen hade han lite tur och det var någon galopp så att han kom ut. Va? Men hon försvarade sig jättefint, så att hon visar jättefin inställning. Harvard Student får högsta betyg. Det får hon absolut.